Och då sysslar man med sådana saker som att vara advokat och i princip navigera ett rättssystem som är en kombination av Japans och USAs. Så det är väldigt mycket objection. Men det är också en hel del din klient anses som skyldig tills dess att... ja. Nej, det är inte det. Så motsäktar jag. Jaha, jag behöver inte stå vid den. Jaha. Okej, jag är vid vänster. Jag har jäktorn, snälla skynda på mig. Jag har vänster som jag sa. Man inte ser dörren. Vilken bit börjar man med? Ja, där. Och. Vad gör du, Vish? Reaktorn måste inte alla ha. Jag har fått så lätta test hittills. Okej, den här var inte så tråkig som den andra. Jag fattade inte först att man kunde fortsätta sina tasks även om man var död. Ja, annars kan man inte vinna som spöker. Du bara flyger runt hela alltihopet. Du går ju enkelt som helst. Du behöver inte gå genom dörren eller något. Ja. Smart. Jag har lite svårt att hitta på den här kartan. Alltså, jag finner mig själv titta på den förbannade kartan hela jävla tiden. Ja, det är lurigt. Ja, men det är ju inte standardkartan om vi säger så. Sen så är det kul att det finns flera olika kartor, men... Ja. Vilken är standard? Är det den på marken eller det är rymdskeppet som är standard. Ja, jag gillar faktiskt den här mer. Oj, oj, oj. Vart hittades kroppen? Reaktorn. Har inte alla varit i reaktorn vid det här laget? Va? Alltså jag tyckte Vision var väldigt suspekt i reaktorn. Han stod och hängde utanför den där tunneln. Ungefär som han hoppades på att faktiskt hitta någon utanför tunneln. Ja, jag visste bara inte. Alla kom ju ut därifrån. Alla var ju på väg ut. Det var därför jag stod till där. Jag ber inte om ursäkt för att jag använde sund logik. Så då ska jag fortsätta mina tasks i admin då. Jag har 3 stycken där. Ja, det är så skönt att slippa väggarna. Du har väl inga väggar? Ja, vänta, jo. Jag förstår vad du menar. Koms. Jag förstår du bara här. Koden ändras. Jag vågar inte. Koden ändras ju fan i hela. Men vad fan? Där. Så. Klart. Jag har koll på caliper. Ja, caliper står ju bara där liksom.
Det gör ni ju två också, så att... Ja, jag håller koll på er båda. Jag har en uniform och den ger mig makt. Ja, det är så det fungerar. Respect my authority. Precis. I got my eyes on you, boy! Ja, så var det så sprang åt andra hållet. Nej! Alltså. Nej! Smart! Seger! Och ni lyssnade på mig när jag pinnade Vision till väggen också. Var det ingen som tänkte på att jag inte hade kunnat sett det för jag själv inte var där? Jag gömde mig en vänt. Så jag såg det hela från vänten, men jag var ju alltid där själv. Inte så att ni kunde se mig i alla fall. Ja, var bra. Och Vision fick fara att flyga. Precis. Och vem var det som sa? Den som frågade vad kroppen hittade måste vara skyldig. Och sen det sa kroppen. Nej, men det var inte jag som sa det. Nej, det var ju jag som sa det. 2-1-0. Undrar om man kan bli imposter 2 gånger på det. Det kan man. Men alltså, valet av imposter är ju helt random. Ja, så man borde kunna bli det. Och se nu här, hallway fix wiring. Någon gick in i väggen. Ja, det var väl... Så, måste jag stapla. Det gick snabbt. Nu vet jag, det är inte Vision i alla fall. Jag var uppe i admin i alla fall, på väg dit. Så... Jag var vid jaktorna då, officer var det där. För att stapla kristaller. Vart var Erik någonstans? Jag var vid launchpad, jag har inte kommit längre än så. För jag hade tasks där. Ja, det var så jag fick det också. Ja, samma. Samma säger Circuit, och han var ju... Ja, men jag såg... Jag var bredvid, jag är där uppe nu. Det är lite taskigt. Jag förstår att jag kan vara suspekt, men... Ja, du är väldigt, du är fortfarande väldigt suspekt. Jag är fortfarande inte övertygad om att... Nu får jag se hur jag fixar det här. Fan också, den vägen. Fan, dörren stängdes! Ja. Jag får vänta tills nästa cykel. Så, jag är på väg. Vilken tar du? Vilken sida? Vänster. Yes. Klart. Aha. Jag är glad på det här. Alltså, vann du genom att sabotera allting eller? Nej, genom att se till att ni inte kan slutföra era tasks, som jag inte missminner mig. Du dödade tillräckligt. Jag dödade inte Erik i alla fall. Okay. Men jag vet faktiskt inte hur många, om det finns någon gräns där. I alla fall inte vad jag kan se. Ja, det är väl, vi har ju en common task. Så det är väl någonting som alla måste fixa, antar jag. Ja, jag tror det. Men ska vi byta karta kanske? Okej, men då måste jag rehosta. Det är bara en idé om alla. Ja, det är en bra idé. Så. Flamingo var lite väl... Utmarkasvekarna. Det skyddade ju inte för 5 öre. Nu ska vi se. Yes, då ska vi se här. Lång lista saker att göra. Strålande. Strålning. Thank you.
Okej. Okay. Vafan då? Okej. Okay. Vision? Jag tycker nu helt seriöst känns shooter väldigt suspekt. Men vad fan då? Jag har bara fixat med mina tasks. Jag har inte gjort någonting. Vi var alla tre inne. Ja, han sprang runt som fan. Jag fixade mina tasks i navigation och shields. Jag började prata strålning och ja. Ja, jag behövde ju kalibrera sköldarna för strålningsnivåerna. Mm. Det lät ju rena, som rena technobabbel tycker jag. Det här är Vision som skyller ifrån sig. Mark my words. Jag menar, det är smart egentligen. Alltså, det är han. Kan jag få slutföra mitt jobb nu när jag har dött för det? Tack så mycket. Jag ska rädda era otacksamma arslen. Dessutom var det så att emergency meeting avbröt mig ännu en task. Jag får fan inte göra slut något jobb. En arbetsplats mobbas jag bort på. Det visar lite på faran när jag sticker iväg. En arbetsplats mobbar bort mig. En annan kan jag tänkas förlora på grund av arbetsförmedlingen. Och nu kastar nästa arbetsplats ut mig i rymden. Alltså vad fan är det här? Okej, jag måste börja jobba sen. Måste börja jobba, heter han. Han har jobbat, han har bara inte gjort det ni tror att han har gjort. Jag gillar för övrigt att spöken kan bära en tablet. Det är ju sjukt, Johan. Ja, men alltså, då har man inte tråkigt när man är död i alla fall. Nej. Ja, det är sant. Det är en tablet är alltid bra. Vad gör du här då, FX? Jag laddar ner porr. Vad gör du då? Jag kollar vad alla är. Ska vi se, var ligger det då? Där ligger den. Då är jag klar med alla mina tasks. Du är inte först. Grymt, jag en kommer så. Jag fick jobba ostört. Jag tyckte jag fick det rätt snyggt där.